Hoppa i då. Jadå! Ja, bra puss Johan. Puss Johan. Kontra den. Nej! Frossa. Nej, nu vet jag inte vad det är. Mina. Bra sving. Tvåa i klubben här då. Nytt sätt att ta ut linjen på, Jan. Vad nytt sätt att ta ut linjen på. Nej, jag bara kollade. Lever! Kom igen Johan! Lever! Där har vi träff. Kom in då! Ah, dålig träff! Nu kommer runt. Hej! Jo då, den kom in. På hål 18 är lika i matchen. Oerhört spännande. Max har precis hookat ut sin layup. Ja. Utan att veta om att han har hookat ut den. Och jag tror kanske att det är lite för det Allsvensk Golfforum inför inspelet. Det är intressant här. Men det spelar bra, det spelar bra på sista delen. Det har varit jämn match, ja. Lika i 16, par. Max var dominant första nio, sista nio har tappat lite grann. Ja. Men, det är nog allt avgörs. Måste stämma. Ja, då är jag. Nu är det rea läge. Han är också nervös. Ja, men om man kan vinna lite pluspoäng på. Den är bra ju.
Nej. Johan, ska jag slå i den? Och markera den. Den här då för Rika. Ja. Kom igen då. Kom då. Nej. Riktigt bra linje. Tack för en god match. Tack så mycket. Tack, Johan. Tack, Kille. Mm. Tack. Tack. Bra game, Matt. Tack. Det var ett intressant spel fram till, vad var det, 12 kanske? Då 12 typ, då släppte det för både mig och Johan. Då var det bra golf, då krävdes det börde för att vinna hål. Då är det roligt.